och välkomna till denna film som ska handla om salters kemi. Salter är jonföreningar som bildas av positiva och negativa joner när de binds tillsammans. Jonföreningar är starkt polära, vilket bidrar till att de oftast mycket lätt kan lösas i vatten. Inom kemin särskiljer vi på två olika huvudreaktioner. Vi har de exoterma och vi har de endoterma reaktionerna. När en reaktion är exoterm, det som står här, så avges det energi till omgivningen. Och det kan vi märka genom att temperaturen ökar. Tvärtom har vi då de endoterma reaktionen, där temperaturen istället sjunker. Där värmen eller energin tas upp från omgivningen. När en jonförening löses i vatten bryts jonbindningar och jonerna lösgörs från varandra i den här kristallstrukturen ut till vattnet. De fria jonerna kommer alltså att binda till vattenmolekylerna. Och när de här binder till vattenmolekylerna så frigörs det energi. Vissa salter löses under avgivandet energi, det betyder att de är exoterma. Medan andra under upptagandet av energi, vilket betyder att de är endoterma. Det finns faktiskt även de jonföreningar som inte har någon märkbar energiförändring under upplösningen. På vintern, när det är halt ute, så saltar vi i vägarna. Anledningen till detta är att vi vill att isen ska smälta. Men varför smälter isen, tror ni? Jag vill att ni funderar på detta till nästa gång vi träffas. För detta och lite annat ska vi titta på lektionerna. Vi ska laborera och problematisera några av alla de vardagsfenomen som har med salt och kemi att göra. Tack för att ni tittade.